Niklas Hansson tillbaks i Rögle. Hur är känslan att vara hemma igen? Jo, det är bra. Väldigt kul att komma ut på isen och se så mycket fans på läktaren. Så det var en härlig dag. Jo. Nästan 3-5. Måste varit magiskt att kliva ut där. Ja, verkligen. Det var lite gåshud när man klev ut på isen och såg så mycket folk på läktaren. Så det visar bara vilket stort intresse här finns i organisationen. Så det är jättekul. Hur tycker du att åren där borta i AHL har varit? Bra tycker jag. Det har varit utvecklande både på och utanför isen. Jag tycker att jag har tagit steg i rätt riktning och ser fram emot att komma hem och fortsätta utvecklas som spelare. Vilken roll vill du ta liksom, i det här laget? Jag vill ju ha en roll där jag har mycket puck, spelförande back, spela powerplay och de här bitarna. Sen så är det någonting vi kommer tävla om allihopa. Men såklart vill man ha en så stor roll som möjligt. Vad tycker du om lagbygget ni har fått ihop? Jag tycker det är väldigt spännande. Jag tycker vi har en bra mix mellan unga och äldre spelare. Vi är väl ganska ungt lag överlag. Jag tycker vi har många spelare som har bra fart och bra känsla. Jag tycker vi har en bra mix av alltihopa egentligen. Vad kan vara en rimlig målsättning för det här laget? Det är väl svårt att säga så här tidigt på säsongen, men våra ambitioner är alltid bara bättre än säsongen innan. Och sen har vi inte satt några specifika mål än. Det kommer vi sätta oss med och göra i laget. Men jag säger att vi kommer ha höga ambitioner och vi kommer väl sträva för att vara ännu bättre än förra året. Slutligen, hur skönt är det att vara igång här? Det är grymt skönt. Sommaren är rolig, men nu när det vankas hockeysäsong så är det ännu roligare. Tack så mycket. Tack.